Hej! Välkommen till denna introduktionsvideo för min nya serie som jag håller på att jobba på. Kaptenbröderna. En Kanto SMP-berättelse. Ja, ni hörde rätt. Denna scen kommer att utspela sig i Kanto SMP-universumet. Jag tycker vi kör igång med lite frågor direkt. Vad kommer serien att handla om? Serien kommer att fokusera på kraften. Jag. Och hans story som han berättade i säsong 1 av Kanto SMP. Alltså hans story innan säsong 1. Se det som en Kanto SMP säsong 0 med huvudfokus på kraften. Kommer det vara en liknande roleplay-serie som Kanto SMP? Nej, det kommer vara en cinematisk serie. Alltså tänk er serie som ni ser på Netflix eller liknande serier. Fast kanske inte lika välgjord. Om ni tänker de här små cutscenes som jag gjorde i Kanto SMP. Fast det kommer vara cutscenes under hela säsongen. Fast med ett färdigt manus än att vi springer runt och rollspelar. Kan jag få vara röstskådespelare till en av karaktärerna i serien? Ja, och det är därför jag gör den här videon. För jag behöver just dig. I beskrivningen finns det en länk till min castingcall.klubb-sida där du kan läsa mer om projektet men även göra en audition till vilken karaktär du vill. Helst söker jag de som är 15 år eller äldre. Du kan även göra auditions till flera karaktärer om det är fler som du tycker låter intressanta. På sidan finns det mer detaljer om karaktärerna som finns tillgängliga att söka till. Jag söker efter människor som vet att de har tid och engagemang till att ta tiden att spela in repliker. Tyvärr så när jag gjorde detta projektet så trodde jag inte att det här skulle bli så här stort. Och eftersom att jag utgår från en story som redan skapat från Kanto SMP så blev det tyvärr så att jag skapade inte tillräckligt många kvinnliga karaktärer i den här serien. Och de få kvinnliga karaktärerna som jag har skapat är redan upptagna tyvärr. Jag är ledsen, men skulle jag fortsätta med detta och göra fler produktioner så är detta definitivt något som behöver tänkas mer på. Till vissa karaktärer så söker jag efter olika typer av röster och olika känslor till replikerna. Så när du har valt en karaktär du vill göra rösten till så tänk på dessa detaljer som står om varje karaktär innan du spelar in dessa audition-replikerna. Jag vill även ha dina audition-repliker i en och samma fil. När du har valt en karaktär så klickar du på Apply för just den karaktären. Jag vill även rikta ett tack till Amy som är i kanalen Filmstudio Norrsken som hjälpte mig hur man sätter upp en Casting Call-klubb-sida. På den kanalen hittar ni liknande produktioner som denna. Glöm inte att kika in den kanalen. Stort tack, Amy. Vad händer om jag blir godkänd att få spela in repliker till en karaktär? Du kommer att bli kontaktad av mig och så kommer du att få en fil med manus till din karaktär. Där finns alla repliker till just din karaktär. Vad du gör då är att du spelar in dina repliker med hjälp av ett röstinspelningsprogram som till exempel Audacity. Har du inget sånt program så finns det hemsidor du kan spela in din röst med. Länkar finns i min castingcall.klubb-sida. När du är färdig skickar du hela ljudfilen till mig. När kommer den här scenen släppas? Jag har inget satt datum när allt ska vara färdigt. Mycket kommer bero på hur snabbt jag hittar personer till alla roller och hur snabbt jag får filerna skickade till mig. Min önskan är i alla fall att den här scenen ska vara klar och uppladdad innan 2024 är slut. Innan jag avslutar den här videon så tänkte jag faktiskt att dela med mig av en liten sneak peek på hur det kan se ut från den här serien. Tänk på att den här scenen är inte i närheten av färdig. Men här har ni ett lite snabbt klipp från serien. Stort tack så mycket för att ni har tittat på den här videon och jag hoppas att så många som möjligt vill söka. Kom ihåg att läsa min Casting Call-sida väldigt noggrant innan du skickar in. Så hoppas jag vi hörs snart igen. Ha det bra. Hej då.